Hej och välkomna tillbaka till min kanal. Idag så kommer jag visa er allting som jag äter på en dag just nu när jag liksom bara går hemma och så här. Alltså jag äter inte frukost ofta för att jag känner att det inte är ett mål som typ är nödvändigt just nu, för att oftast när jag vaknar är jag inte så att jag är hungrig och jag vill inte tvinga mig själv till att äta någonting när jag inte är hungrig. Och eftersom jag bara är hemma resten av dagen så kan jag liksom väldigt enkelt välja när jag själv vill äta lunch. Så jag känner liksom inte att jag behöver äta någonting på morgonen för att jag behöver vänta flera timmar tills jag får äta lunch. Så jag känner liksom att jag hinner inte bli hungrig innan det är lunchtid. Oftast så blir det bara en kopp kaffe för mig. Men ja, det är lite så det ser ut just nu. Men om ni vill se allting som jag åt idag så fortsätt kolla på videon. Då börjar vi med frukosten, och just den här dagen så hade vi faktiskt båda två sovit på soffan. Det är därför sängen är typ i soffan. Jag började dagen med en kopp kaffe och jag gör bara vanligt Zoegas kaffe. Och sen så använder jag Oatlys i kaffe. Till lunch så valde jag att göra havregrynsgröt och jag använder mig av 1 deciliter torr havregryn när jag gör gröten. För att få det lite sötare så använder jag agavesirap, och sen för att ha som topping så skar jag upp en halv banan. Jordnötssmör tycker jag är jättegott till gröten och till bananen. Här så häller jag på lite rismjölk. Jag tycker om att lägga på lite olika frön på min gröt, så här använder jag linfrön och sen chiafrön. Nej! Röven! Jag hällde ut allting. Åh, så jag orkar inte. Till middag så gjorde jag panerade tofubitar, och det här är ett recept som jag hittade i vegotidningen för många år sedan, och jag har gjort det hur många gånger som helst. Jag börjar med att skära upp tofun i fiskpinnebitar. Till paneringen så använder jag mjöl och vatten. Jag följer inte något recept utan jag mer blandar tills jag får rätt konsistens. Jag använde faktiskt panko ströbröd idag, och sen så smaksatte jag det med väldigt mycket salt. För fisk är salt, så det blir bäst så. Sen så blandar jag ihop det. Jag steker mina pinnar i mjölkfritt margarin från ICA. Det funkar till det mesta. Och så börjar jag panera. Detta är ingredienserna till såsen, och den här är jätteenkel att göra. Jag börjar med att ta crème fraîche. Sen så häller jag i majonnäs, och jag använder ganska mycket.
Nu så lägger jag i bostongurka, sen så smaksätter jag med salt och peppar och till sist så häller jag i mycket dill. Sen är det bara till att blanda och så har man en jättegod sås. Det var faktiskt allting för denna videon. Jag hoppas att ni har tyckt om den. Glöm inte att prenumerera om ni inte redan gör det. Och glöm inte att lämna en kommentar innan ni lämnar videon. Det hjälper mig jättemycket. Ni får ha det så jättebra så ses vi i nästa video. Hejdå!